allihopa och välkomna till lunchklubben. Idag är lördagen den 20. Oj, nu händer någonting här, men det gör ingenting. Vi tänkte bara prata om lite hur media och hur alltså, den allmänna inställningen till geopolitiken, det vill säga Ryssland mot NATO i det här läget. Du har uppmärksammat några artiklar som ligger på Aftonbladet. Aftonbladet är ju, ja vad ska jag säga, det är så dåligt så det, hälften kunde vara nog. Man liksom slår upp en stor bild på Putin och så säger man att han kommer att attackera NATO och framförallt norra Sverige. Då visar man en karta med Putins bild infälld. Han kommer att ta Norrbotten, Nordkalotten. Eller? Ja, ja. Ja, det här är precis vad. Det är två artiklar om hur stort jävla hot det är från Ryssland och Putin. Det är Putin som är stora jävla skurken då. Ja. I Aftonbladet, bakom betalväg. Så man kan bara läsa ingressen, knappt det va. Sen ska man då betala prenumeration va. Trots att de får pressstöd och allt annat jävla skit. För att lura folket. Jag känner mig egentligen äcklad att läsa den va. Men att jag tittar ändå och hittar de här två artiklarna. Och listan kan göras lång. Men det här är två artiklar, eller kommentarer kan man säga då, i samma nätblaska då. Och jag gör ju det för att jag vill veta på vilket sätt de fortsätter att lura folket. Hur bedras va? Hur ser det ut? Du måste lära känna din motståndare för att förstå vilken egen strategi du helst ska välja. Och det här är inget undantag. Som du säger va, det är två artiklar. Dels om att Sverige blir måltavla va, och sen det här generella att Sverige kommer att attackera NATO innan decenniet är slut va. Men tittar man nu prenumererar inte jag, men jag vet egentligen vad det handlar om, vad egentligen står om man luras då att till en betalväg så är det ju det står ju för sig i rubriken att Tyskland : alltså de påstår ändå, det borde ju vara en bild på den här förbundskanslern i Tyskland. Men det är på Putin. Putin eller Lavrov eller någon annan från deras ministerium. Det finns en dåre eller ett par stycken som menar på att vi ska sätta in kärnvapen. Va? Men det beror på provokation. Men i övrigt så säger man att vi ska inte låta oss provoceras. Det har man varit tydlig med Putin bland annat. Va? Efter den här konferensen då på Folk och Försvar. Men den ena efter den andra som krigshetsar då, va? Ulf Kristersson, Paul Jonsson, våran ÖB och ena med tredje. Men här stämmer ju liksom Aftonbladet in i den här kören. Det är så uppenbart att de vill ha ett världskrig mot Ryssland. Och de vill försöka göra sken om att NATO, ja vi står bakom som trygga garanter för det här kriget. Så ni kommer nog att gå helskinnade, de vill åt Ryssland va. Men de fattar ju inte att de blir utnyttjade. De kommer utnyttja hela väst. Framförallt då Europa. Ja, alltså, hela Europa, hela Västeuropa kommer att hela Västeuropa. USAs soldater kommer att säga, så här gör ni, ni ska gå dit. Och så trycker man de här polska, brittiska, tyska, svenska eventuellt soldater framför sig. Ja, men Kristersson har sagt det. Den strategin har man utvecklat när man fattade att de fick pisk i Irak. De fick pisk i Afghanistan, de får pisk i Syrien. Men då är det bekvämt att sitta hemma i palatset i Washington och låta ukrainarna föra det här kriget just nu. Ja, och sen få ytterligare bidrag. De vill förhoppningsvis att det eskalerar då till ett tredje världskrig, fullskaligt tredje världskrig. Va? Vilket kommer innebära att det blir askhög av de flesta storstäder, bland annat Europa men såklart också USA. Sen kommer ju även Ryssland att förlora en hel del stora städer. Va? Men det ingår ju, de vill ändå åt det. De är beredda att offra halva världen för att liksom, ja, vi vann mot Ryssland. Fast de egentligen inte är säkra på att de kommer att vinna. Men det är inte det som är det förfärliga. Det är att det är så många människor som krigshetsar. Som ställer upp på det här istället för att säga att vi vill inte ha det här. Alltså med andra ord, till och med Ulf Kristersson har ju garanterat att skicka då en 800 man då till gränsen mot Ryssland i och med det här, inte minst det här DC-avtalet va. Mm. Och det är liksom, de behöver inte ens fråga, för de förekommer här som Ulf Kristersson va, och han har fru som är präst dessutom va. Vilken jävla märklig kombination måste man säga, krigshetsande man och sen en präst va. De brukar ju för det mesta tala för fred och kärlek och
peace and understanding, som man brukar säga till också. Men hur fan går det ihop då? Skitsamma, det är en annan tråd. Men det här är vidrigt, tycker jag, att de öppet helt enkelt provocerar. Aftonbladet, de är krigshetsare. Det är många andra. Men det hela medieapparaten är likadant. Ja, egentligen hela medieapparaten. Varenda gång som man ska tala om konflikten i Ukraina till exempel, då säger man Rysslands oprovocerade anfall. Rysslands oprovocerade krigshandling. Och den är inte oprovocerad. Det finns två orsaker. Ryssland ville skydda sina etniska ryssar som bor i nuvarande Ukraina, i Donbass och Donetsk och Luhansk. För att de blev mördade. Sen sket man i alla avtal. Man avsatte regeringen 2014. Det här kriget har pågått i 10 år. Och det är absolut. Sen har det här med att Ukraina vill bli NATO-medlemmar. Och då har ryssarna sagt stopp och belägg. Vi vill inte ha NATO jättenära in på våran tomtgräns. Ja. Så det är inte, ja, men det kunde. Det där, man upprepar samma meningar som kommer från AP och TT. Det är precis samma mantra. De hämtar de här domedagsprofetiartiklarna från bland annat just TT, va? Det är därför det blir samma, kan man säga. Men ingen avviker, för det är väl en dödssynd på någon redaktion att inte plocka huvudnyheterna då, eller huvudbudskapet från TT då, som ägs av Schibsted och Bonnier i och för sig. Men det är liksom för vanliga medborgare så måste det bli dags att vakna nu och se igenom det här. En del har gjort det, va? Det är visst, men det är alldeles för få, va? Det är alldeles för många som är totalt hjärntvättade och sover en djupt törnrosa sömn, va? Och litar blind på att de har gott omdöme med våra makthavare som sitter i makten nu. Och det är så tokigt galet som det bara kan bli. Ser ni inte själva? Ser ni inte hur jävla falskt det är? Om ni fortfarande tror att det har hetsats fram av Ryssland det här, va? Läs historien, säger jag då. Titta på de program som vi själva har lagt ut, va? Lyssna på Scott Ritter, McGregor och flera andra duktiga analytiker och historiker som kan historien. Lyssna på dem, sånt som ni aldrig får se i mainstream media eller höra. Det är dags nu att vakna, för nu är de på väg. Alla verktyg, de flesta idag har ju tillgång till internet. All information som är korrekt finns. Det är bara det att den göms lite grann undan. Men om man själv till exempel, nu förstår jag att det inte är alla som behärskar engelska. Det är rätt så viktig skillnad där. För att den mesta dels av all den korrekta informationen kommer på just det språket. Men just nu, du gör ett jättejobb, textar, svensk textar, mycket av de inslag som vi har hittat där det talas sanning. Sen vill jag bara tillägga också att samtliga 31 NATO-länder och Sverige, lyssna nu, samtliga 31 NATO-länder och Sverige ska delta nästa vecka i en gigantisk militärövning, den största sedan 1984 någonsin. Och den kallas för Steadfast Defender. Och den kommer att träna förflyttning av trupper över Atlanten från Amerika till Europa i ett tänkt konfliktscenario mot en nästan jämbördig fiende. Och den här pågår ända fram till maj månad. Så ska göra av med 60 miljoner ton diesel och 50 ton lösplugg, liksom. Och sen de här jävla, man ska inte skratta egentligen, men de här, i och med att det är en samövning då, så att säga, NATO. Och man ska förflytta då, bland annat då, så är en av huvudtankarna att förflytta då trupper då från eller materiell och krigsmateriell också, från USA till Europa. Men då måste man ju först från Europa köra över dem till USA för att sen kunna öva på att förflytta dem tillbaka igen till Europa. Jag menar, hur jävla korkat kan det vara? Det här, de måste ju förstå liksom att USA, den manskapet som de har för att, om de skulle lyckas med sin krigshets då gentemot Ryssland och provocera, kanske till och med ta första steget och slänga en jävla atombomb över Moskva eller liknande, för de har tappat tålamodet helt enkelt på att ryssarna inte går att provocera tillräckligt hårt. Men då är det så att det manskapet finns inte i USA. De har inte så många man. De har inte skugga av en chans. Den här övningen är för att länderna i Europa ska tro och alltså vanligt folk då, inte de högsta toppen, de vet ju det här.
förledas att tro att vi kommer få någon slags skydd av USA av deras eget framprovocerade eventuella framtida krig här snart med Ryssland. Men så är det inte, utan de utnyttjar Europa för att skjuta Europas krigsherrar mot, för att slippa det själv. Mm. Använda dem med alla sina, vad är det, 100 militärbaser vad fan var i Europa där, ja, mot vet den inte ryska exakt. gränsen. Det är, väldigt många från Spanien. Ja, det är många. Kanske 70-80. Flest i det ockuperade av USA ockuperade Tyskland. Flest. Tyskland, ja, precis, ja. Sen har man ju en allierad i Storbritannien givetvis. Ja. Senaste övningen som hölls 84 då det var 140 000 soldater som då var det i stort sett bara brittiska soldater. Alltså det är hela den till och med en sån som Ulf Kristersson då, som bara har ingått, även fast inte riktigt påskrivet och inte röstat som i riksdagen, får se hur många dårar vi har där då, framme lite senare här före sommaren eller strax efter. Det ska ju beredas det här avtalet, DCA-avtal som jag har pratat om. Men han har ju redan sagt att vi kommer ju skicka då en bataljon då, om det behövs då, till lettiska gränsen mot Ryssland. 800 man. Alltså han har ju redan sålt ut då, unga, friska män i Sverige, va? En del av dem är säkert jävla stridskåta helt enkelt, va? Och har redan en sån utbildning och vänta på efter att ha spelat dataspel med krigsmaskineri då i hela sin ungdom. Alltså äntligen så får vi vara med på riktigt, men alla är ju inte såna, va? Och dessutom har man då plikt, va? Det är att du tvingas in i det här, va? Då är det inte lika roligt längre, va? Och det gör han ändå. Alltså han säljer ju ut sitt eget folk och sitt eget land och till och med alltså regionerna, alltså militärbaserna, flygplatserna ena med tre, som vi har pratat om tidigare i det här DCA-avtalet, var 17 stycken olika baser då. Men han är ju redan med på det fast vi inte är med i NATO. Alltså han tycker det här är jättebra, Ulf Kristersson, va? Och tyvärr blir han applåderad av en del andra då också. Såklart då ÖB då, han är ju också, han älskar ju krig också, va? Han har bildat ett bolag här nu också så han skulle kunna tjäna pengar även på ett krig. Så jag menar det är ett konsultbolag som det heter tydligen. Ja. Allt är bara vidrigt. Alltså, vad ni än gör, rösta inte på sittande partier. Vi ska se hur de kommer ställa sig till det här DCA-avtalet som kommer att röstas om strax före sommaren eller strax efter. Enligt besked som jag själv har fått på telefonsamtal med just regeringen då, eller rättare sagt med försvarsdepartementet, tror jag det var. Jag har spelat in det och jag tror jag har lagt ut det också, va. Det ska beredas, va? En del säger att det behövs ingen omröstning. Jo, det kommer tydligen enligt dem själva att behövas och det ska beredas. Det kommer ta lite tid. Därför blir det troligtvis innan eller efter sommaren. Då får vi se vilka utav riksdagsledamöterna som tycker att det här var en jättebra idé, Ulf Paul Jonsson. Det här var en jättebra idé. Så att det här röstar vi ja till. Eller också att refusera det bara, att rejekta skiten, va? Det kommer jag absolut. För det kan man spåra då, vilka som har gjort vad. Sen har de några fega jävlarna som inte infinner sig, utan inte ens röstar gud, utan bara liksom sjukskriver sig, va? Det blir ja, säkert bara helt enkelt uteblir, det är ju ingen närvaro. Ja, uteblir, ja, man kan ju utebli helt, ja, precis. Ingen närvaro pliktar inte. Okej, det får bli dagens lunchklubb, detta konstiga budskap från media, inte från oss. Det är vår tagning på det hela, vår analys. Tusen tack för alla som tittar. Jag planerar att köra en live imorgon klockan 10. Men jag har inte bestämt eller tänkt ut vad huvudämnet ska bli. Men det brukar kunna lösa sig under dagen. Och då kommer berörda att få en inbjudan till detta. Så titta gärna klockan 10 imorgon söndag den 21. Så hörs vi på lunchklubben inom kort igen. Tack Öystein. Tack själv.